Hur ser det ut för svenska muslimer i det svenska samhället? Ja, i Sverige när vi diskuterar rasism och islamofobi så gör vi det ofta genom att se det som en attityd eller uppsättning åsikter. Men om man tar ett samlat grepp på rasism som en fråga om sociala och ekonomiska förutsättningar för människor, så ser man att muslimer är socialt och ekonomiskt eftersatta i nästan alla samhällsarenor. På arbetsmarknaden, när det gäller inkomster, boendet, hälsan, politisk representation. I alla de här avseendena återkommer samma mönster. En betydande diskriminering mot svenska muslimer, och det är det som vi vill fästa större uppmärksamhet på.